här kommer bli en lite längre video. Så om du känner så pausa, hämta en kopp kaffe eller te eller ett glas vatten, kanske lite popcorn och så kör vi. Hejsan, Linnea Sjögren här från linneasjögren.se. Jag driver också bloggen Pedagogiska verktygslådan och i den här YouTube-serien så tittar jag på olika verktyg för att bygga och distribuera lärande digitalt till olika organisationer och personer. Idag ska vi testa ett verktyg som heter Actimo. Och Actimo är, om jag har förstått saken rätt, mer än en lärplattform, utan det är för lärande, det är för onboarding, men det är också ett verktyg för ledare och chefer kopplat till remote work, alltså när man som chef och medarbetare inte nödvändigtvis är på samma fysiska plats och man har team som kanske är spridda över hela världen eller liknande. Så det ska vara ett verktyg som är specifikt bra för den typen av medarbetare, och det har ju blivit mer och mer aktuellt på sistone, så det kanske kan vara extra intressant att titta på just nu. Jag kommer inte titta på hela verktyget, utan jag kommer titta på de delarna som är relevant för mig och för de som tittar på den här kanalen, det vill säga de delarna som handlar om lärande, onboarding, kompetensutveckling och kunskapsdelning. Så det är de bitarna vi kommer titta på. Jag kommer försöka testa att bygga någon typ av lärande i det här systemet med systemets inbyggda verktyg, ingenting annat. Och så får vi se vad vi får ut i slutändan, och innan videon är slut så kommer jag prata lite om vad jag tycker. Är det värt det? Tycker jag någon borde köpa det här? I så fall vem? Men det första vi ska göra är att ha ett litet möte med Actimo. De betalar inte mig för att göra den här videon, men de är vänliga nog att låta mig testa den här programvaran och spela in den här filmen. Så det ska bli kul. Vi ska ha ett intromöte, de ska visa mig lite hur det funkar. Jag hoppas ni är redo. För nu tittar vi närmare på Actimo. Jag driver ju en YouTube-kanal kopplad till en blogg som heter Pedagogiska verktygslådan. Där jag delar tips och tricks och utvärderar saker för andra människor som också jobbar med utbildningsproduktion. Så det är ju i det sammanhanget den här videon då kommer hamna på min YouTube-kanal. Och liksom som jag tycker att jag testar gärna verktyg. Olika verktyg, allting från olika filmtillverkningsverktyg till LMS-verktyg till skormproduktionsverktyg. Och liksom guida folk i vem ska använda det här och till vad. Så att jättekul att få göra det här. Så, nu har jag haft möte med Actimo. Jag tror att jag förstår hur det funkar. Men det är ju en del av det vi ska testa, eller hur? Hur lätt eller svårt är det att sätta sig in i hur det här funkar? Jag fick också lite tydligare info. Det här är en plattform som är gjord för att användas kopplat till mobil. Jag kommer ju använda desktop-admin-delen, men det är tänkt att levereras till mobil för medarbetare som inte sitter framför en dator. Så de kallade det blue collar workers, men människor egentligen som är ute, borta från chefer och datorer i sin arbetsvardag, men behöver bli kommunicerade till. Och då är tanken att det här är 100% via mobilen. Och det fanns ganska mycket roliga möjligheter att skicka in eget content, och det ska vi också titta på. Det jag tänker göra nu, det är att jag tänker bygga ett onboardingprogram. Ett litet fejkat onboardingprogram blir det då. Men i det här ska försöka ställa in olika triggers och så vidare och se om jag kan få det att bli som jag vill ha det. Och jag har också fått lite bättre info om vad det kostar. 4,5 euro per användare. Och de rekommenderar att det här är ett bra verktyg för dig som kanske har ett par hundra medarbetare, i alla fall kanske snitt 500 och uppåt. Och ju större företag du har, ju mer användbart är det antagligen, och du får också någon slags mängdrabatt efter det prismässigt. Så att det är inte det dyraste verktyget jag har hört talas om, men det är inte gratis. Så låt oss titta på vad vi får för pengarna, och så får ni själva försöka avgöra om ni tycker att det här skulle vara någonting för er. One eternity later. Nu tänkte jag visa er hur det här funkar och vad jag har gjort. Och sen så kommer vi tillbaka till vad jag tycker. Nu, mina damer och herrar, är vi på startsidan i Actimo. Det är din dashboard. Beroende på vad du har för roll så kommer det se lite olika ut här. Nu har jag ju liksom någon slags helhetsvy.
Men jag kan se hur mycket av min kommunikation som har öppnats, hur många som har genomfört utbildning och lite andra spännande grejer. Och sen kan jag också välja hur långt bak i tiden jag vill se det här. Redan här så kan jag gå in till Create Message. Och det som är intressant här ur ett utbildningsperspektiv är att allting är messages. Här har vi också våran social wall. Och här kan man göra massa spännande grejer som har olika grupper som pratar med varandra. Man kan skapa grupper för olika kurser eller för arbetsgrupper där chefen kan kommunicera med sina medarbetare. Och bara ha en stor företagssida där alla kan liksom chattra och ha trevligt. Men det är ju inte det vi ska titta på, utan vi ska titta på själva utbildningsbiten. Så jag sa lite kort att allting bygger på messages. Så egentligen oavsett om du ska bygga utbildning eller skicka ut information så går du hit till message. Här har du dina messages och nu har jag bara gjort några få här, men annars så skulle du naturligtvis använda foldrarna här och också kategorierna för att hålla ordning på allting. Så här har jag inte byggt en mappstruktur, men det måste man naturligtvis också ha. Ett sånt här meddelande kan stoppas in i flera kurser. Så ni ser att vi har den här och sen har vi publish to och så kan vi se en. Men om jag lägger in den på 2 ställen, ja men då skulle vi kunna ha att det står 2 här istället. Här kan vi också se hur många som har tittat på den. Vi kan lägga till våra kategorier, vi kan avaktivera och vi har lite mera information och spännande grejer. Så vi bygger då ett antal såna här meddelanden. Och de bygger vi sen ihop till kurser i vår akademi. Så en akademi är då, om vi tittar på den här assistanset preboarding assistenter. Så ser vi att jag har skapat den, jag har lagt in vilka grupper som ska gå den. Och sen har jag då byggt ihop en kurs som består av 4 meddelanden. Så välkommen, tystnadsplikt, värderingar och GDPR. Så det här är tanken då att medarbetarna ska få med start när de skriver under sitt avtal och hamnar i systemet. Så ska de få ett sms med den här delen och sen de andra delarna. Så har jag liksom byggt min kurs. Så i min akademi har jag då ett antal kurser. Det jag inte kan göra här, som jag hade velat kunna göra, är att skapa mappar. För har man ganska mycket kurser, då vill man också kanske ha ganska mycket mappar. Men jag har inte hittat något sätt att skapa mappar på. Däremot kan jag favoritmarkera dem om jag skulle vilja det. Jag kan också söka efter dem. När jag vill stoppa in saker så kan jag använda det här content. Där jag har laddat upp, så jag har mina filmer, mina bilder, mina GIFs och så vidare. Så där har jag liksom det jag har laddat upp. Sen kommer jag också kunna bädda in saker. Och det sista vi sen kommer titta på är automation. Och automation är helt enkelt hur det här ska skickas ut automatiskt till medarbetare baserat på olika triggers. Men vi börjar med att då gå och skapa några sådana här meddelanden. Så jag tänker att vi börjar med att bara titta på ett meddelande som jag redan har byggt. Så välkommen till assistanseriet. Det är första de ska se när de kommer till sin preboarding. Då har vi lagt en liten film. Den har jag bara lagt en liten text. Och en liten button, eller om man ska säga en liten länk till hemsidan som är knapp. Och en liten bild. Så det är väldigt, väldigt kort och litet. Men ändå så här, du vet, kul att få när man har börjat bli anställd och inte kommit till jobbet än. Så där ser den ut. Om vi tittar på någon annan här så har vi introdag på kontoret kan vi ta. För här har jag lagt in lite andra grejer. Så här har jag lagt in en GIF så att det ska röra sig lite. Som ser ut lite som en biljett. Och sen äntligen ses vi. Och sen vill jag att de ska komma ihåg att plocka upp sitt ID-kort. Och sen så får man bekräfta att man kommer. Och sen har jag lagt till en karta. Som är det här map-alternativet. Så att jag kan liksom lägga en länk till dit de ska. Och sen är det ett fysiskt tillfälle då som vi kanske prickar av dem. Att de har varit med på något ytterligare. Men så det är ett message. Så nu tänker jag att vi ska bygga ett nytt message. Vi ska bygga ett message som handlar om säkerhet. Så då går vi hit först och döper vårt meddelande. Så vi döper det till säkerhet. Då kan jag välja olika mode här. Men normal funkar bra för mig. Och sen kan jag då välja vad jag vill ha. Så nu har jag liksom ett tomt meddelande här. Så jag kan börja med då, men vad vill jag ha? Så jag kanske vill ha en bild. Kan jag välja upload eller choose. Så har jag den i mitt dokumentbibliotek kan jag välja den, annars får jag ladda upp den. Vi väljer choose och så går vi till bilder.
Så tar vi säkerhet här. Så då börjar vi med det, en liten introbild här till min lilla kursmodul. Sen vill jag kanske ha en liten välkomsttext. Jag lägger bara in lite så här lorem ipsum här för sakens skull. Det som är lite coolt som jag kan göra när jag lägger in text, det är ju att jag skulle kunna skriva hej och sen kan jag gå hit bland alla val och välja first name. Så att det blir hej Kalle, blablabla. Så att jag kan liksom personifiera det på det här sättet. Det tycker jag är lite kul. Så. Sen om jag vill då så kan jag stoppa in mer bilder, mer texter. Jag kan också lägga in en video. Och här kan jag då välja välj, ladda upp, spela in. Så jag kan spela in den direkt. Eller bädda in från. Och jag tänker välja bädda in från. Och sen tänker jag bara ta en säkerhetsrelaterad video som jag hittade på YouTube. Eftersom det här är ett fake-företag så har jag inga riktiga videos. Lägga in den. Där, frukostseminarium om säkerhet. Så att har ni gjort ett frukostseminarium eller allting ni har liggande på YouTube eller Vimeo kan ni bara liksom bädda in här. Väldigt smidigt. Sen så kanske jag vill skicka dem till Arbetsmiljöverkets hemsida så kan jag välja embedded. Så då lägger jag in den där. Och det som är irriterande är att alla de här cookie-grejerna de kommer upp så himla stort. Men som ni ser här så kommer man liksom kunna läsa hela webbsidan sen. Så jag trycker på save. Nu kommer Linnea från framtiden här för att berätta att efter att jag spelade in den här filmen så lärde jag mig att jag kan lösa det här. Ni ser jag har den här gräsliga cookie-bilden här som jag inte vill ha. Men då kan jag få gå hit till Edit Module och istället för widescreen så kan jag välja fullscreen 100% och spara. Och det som händer då det är att jag har fortfarande den här gräsliga cookie-grejen som jag inte kan bli av med. Men resten av sidan syns också. Så det blir inte så förvirrande för deltagaren att bara se den där stora tryck här för att godkänna cookies-grejen. Så kanske vi kommer på, vi kanske borde ha lagt in en text mellan som förklarar vad vi vill att de ska göra på Arbetsmiljöverkets hemsida. Så då kanske vi lägger in lite text där vi förklarar lite mer i detalj vad vi vill att de ska göra. Men nu hamnar det ju där under. Men det är lätt för att bara flytta upp. Så det är lätt att flytta runt om men du drar inte primärt utan du använder de här pilarna. Vill du ändra någonting så kan du redigera och du kan duplicera om du skulle vilja det. Nu när de har varit inne här på Arbetsmiljöverket så kanske jag vill att de ska göra ett quiz. Och då kan jag välja text choice eller picture choice. Jag kanske väljer text choice. Och så kan jag då skriva en fråga. Så jag lägger in min fråga och sen lägger jag då in mina svarsalternativ. Så jag börjar med mitt första svar. Och sen kan jag lägga till ett till. Det här är det rätta svaret så då markerar jag att det är det rätta svaret. Och sen lägger jag in. Sen kan jag också lägga till en liten förklarande text om jag skulle vilja det. Och sen på advanced settings här så kan jag gå in och lägga in hur många poäng de här frågorna ska vara värda. Och så ska jag spara. Så då går de igenom den här och sen så ställer vi då en eller flera frågor. Så att nu har jag en fråga, så kan jag lägga in en fråga till om jag vill. Så jag kan ha ett antal frågor. Sen kanske jag börjar känna att det här meddelandet börjar se lite långt ut. Och jag vill inte att de ska scrolla i all oändlighet. Men den här modulen är inte klar än. Så då går jag hit till plus. Och lägger till en ny sida. Så då kanske jag vill att det här ska handla om fallskydd. Så då tänker jag bara lägga in det här som en liten rubrik. Och sen kan jag då välja att göra den större. Eller till en punktlista eller någonting. Och jag kan också gå in och säga att men det här är en rubrik. Så då vill jag att den ska vara lite större. Och så sparar vi den. Sen så kanske jag vill bädda in en till video. Här har vi fallskydd. Och sen kanske jag vill lägga in en liten knapp. Då har jag valt anmäl dig till ett kurstillfälle. Så att det kanske finns ett fysiskt kurstillfälle i fallskydd de ska anmäla sig till nu. Trycker de på den så står det tack, du ska ha fått en bekräftelse i mejlen. Sen kan vi lägga in att de ska gå då till vår anmälningssida. Nu skickar de bara till antagningen.se. Och jag kan välja att det här ska gå upp i ett nytt fönster. Och sen kan jag lägga till att fler saker ska hända om jag vill. Så att de hamnar i en grupp eller att skicka det här informationen då att de är anmälda till och så någon mejladress. Så jag kan lägga in lite olika saker och jag kan också lägga upp en bild. Så då är vår knapp en bild. Vilket jag ärligt talat inte är så förtjust i. Så, jag tyckte det blev bättre med en knapp än med en bild. Men har du en bild som ser ut som en knapp så funkar det naturligtvis också. Och sen om jag vill då ska jag lägga in audio. Och här kan jag också välja då om jag laddat upp tidigare. Jag kan också ladda upp från min dator och jag kan spela in. Så om jag väljer record audio här
Så kan jag bara börja spela in. Välkommen till den här kursen i fallskydd. Vi börjar med den här digitala delen som du gör själv. Sen är det dags för dig att anmäla dig till ett kurstillfälle, vilket du gör med knappen nedan. Sen kan jag lyssna på det här. Välkommen till den här kursen i fallskydd. Vi börjar med den här digitala delen. Och jag tycker ändå ljudkvaliteten blir hyfsat bra här, men om du skulle vilja redigera den så kan du faktiskt ladda ner den. Men då hade du nog inte behövt spela in den här till att börja med. Så kan jag välja Use. Och då hamnar den här nere. Och medan den förbereder så vill jag flytta upp den. Så nu har jag då fallskydd, jag har min lilla ljudfil. Jag hade kunnat lägga in lite text här, jag har min video, jag har min anmälning. Och hade det här varit ett meddelande, då hade jag tryckt den och så hade jag hamnat på Publish. Och härifrån hade jag då kunnat skicka ut den direkt som ett meddelande. Men det vill jag ju inte. Jag vill ju ha det här i min kurs. Som ni ser så är det ganska lätt att bygga de här modulerna. Man kan också ha confirm, det finns lite survey, slider, man kan få trycka att man gillar, man kan få kommentera, man kan lägga in lite roliga grejer. Man kan ha ett feed från någon sån här social kanal, man kan använda grid. Så att det finns lite varianter av grejer. De här chart och data däremot, de är mer avancerade funktioner som man typ aldrig använder. Jag frågade för jag var så här, vad är det här? Och de bara, det där använder man bara om man har någon superdatabas som matar med information. Och så var jag bara så här, ja, men det är ju inte aktuellt. På den här kontakt så trodde jag från början att man la in en kontakt. Men det är inte det man gör, utan det man gör är att man ber dem uppdatera sina kontaktuppgifter. Men det funkar säkert, eller det är säkert också bra. Men det var inte det jag trodde att det var. Jag trodde att jag kunde lägga in så här, du vet, ring Kalle och så ett kontaktkort. Hur som helst så är det här ganska lätt. Jag saknar vissa funktioner, som till exempel när vi går till quiz. Så skulle jag kunna vilja att, om jag har flera sidor som jag har här, att den kan skicka dem till olika sidor beroende på hur de svarar. Men det har jag inte hittat ett sätt att göra. Så på önskelistan här i framtiden så skulle jag vilja kunna koppla de här knapparna, inte bara till rätt och fel, utan till olika aktiviteter. Men som ni ser så nu har jag liksom inte så mycket möjligheter att göra det. Låt oss nu stoppa in det här nya meddelandet i vår akademi. Så om vi då går till våran pre-boarding här så vill vi lägga till add training. Och sen har vi då säkerhet, så vi väljer den. Och nu ligger den i vår kurs. Om jag skulle vilja ha den i en till kurs, till exempel min tjänstemanna onboarding, så kan jag lägga till den där också. Och då ligger den här modulen då i 2 olika kurser. Så nu har jag mina olika kurser. Och jag kan också välja att publicera de här när de är liksom redo att gå live. Och då väljer jag att publicera dem till en grupp. Men eftersom jag inte har ett HR-system så har jag ingen grupp att publicera till. Så jag kan gå hit, Publish Academy. Och så kommer den säga så här, ja men vilka grupper ska ha den och hej och hå. Men det kan inte jag lägga in. För jag har inga medarbetare. Om vi då går till automation så ser vi här, jag har försökt göra en. Och här, det första jag försökte göra här i oktober var att jag försökte göra pre- och onboarding i ett flöde. Gör inte det, för det var ingen bra alls. Jag avbryter här för ett jättekort meddelande från redigeringslinea. Det visar sig att det visst går att bygga preboarding och onboarding i samma. Det var att jag kunde inte ha en sån trigger för jag hade inga medarbetare, för jag hade inte kopplat ihop det med ett HR-system. Så hade jag gjort det så hade jag kunnat göra det. Men eftersom jag inte visste det och eftersom jag inte hade ett sånt system så kommer ni nu få se hur jag gjorde ett preboarding och ett onboarding-program. Och då går vi hit till Create Automation. Så döper vi den. Preboarding, nya assistenter. Okay. Och nu så väl har den liksom en start. Vad ska aktivera det här flödet? Om jag dubbelklickar på det så kan jag välja att kontakten ska bli skapad. Så när du är ny i systemet så ska du få den här. Och det låter ju bra. Hade jag haft ett HR-system kopplat till det här så hade jag antagligen kunnat lägga in fler villkor. Typ att de ska vara inlagda som assistent och så vidare. Men det kan jag inte för jag har inga riktiga medarbetare. När jag nu har den här startpunkten, det här drar igång flödet, så kan jag lägga till en ny action. Dubbelklicka på den. Och väljer till exempel send message. Och sen väljer jag då ett av mina meddelanden. Så jag väljer välkommen till assistanseriet.
Och bara så vi är tydliga här, kolla, jag kan välja hela kursen eller bara ett av meddelandena. Så det är lite upp till mig hur jag vill göra. Så vi kanske gör så att jag lägger in en i taget för jag vill att de ska komma upp. På Advanced här så finns det en bra som är att om de redan har öppnat det så ska de inte få en pushnotis, vilket jag tycker känns trevligt, så det sparar vi. Add automation. Och sen då kopplar jag ihop de här. Om jag vill då så kan jag skapa en regel. Det behöver inte vara en regel alls, utan det kan bara dyka upp. Så i det här fallet så vill jag inte lägga en regel. Det jag möjligtvis kan göra då contact has tags. Och så kan jag lägga till en tag typ att den ska vara assistent då. Men det behövs inte, utan jag kan bara vara så det här ska bara hända. Så kan jag lägga in en ny action. Och här kan jag också gå in send message. Och så väljer jag kanske tystnadsplikt. Och sen automerar vi dem där. Men här så vill jag kanske att de ska ha genomfört alla quiz. Eller så vill jag bara inte att de ska komma samma dag. Så jag vill att de ska komma med en dags mellanrum eller en dag sedan de sist gjorde någonting. Jag kan också lägga in fler så jag kan säga att det ska vara en dag och de ska vara klara med alla quiz. Så kan jag spara den. Och då har jag mina regler. Och det här flödet kan jag då sedan göra så långt eller kort som jag vill. När jag är nöjd med det så trycker jag spara. Om jag nu har jag gjort min preboarding, om jag nu vill gå och göra min onboarding nya assistenter här, då kommer jag ha en liten utmaning direkt här, för jag har inget HR-system, så jag kan välja kontakt skapad, men det är ju när de blir inlagda. Jag kan också välja kontakt uppdaterad. Men kontakt uppdaterad skulle kunna vara jag har flyttat, eller jag har bytt e-mailadress, eller jag har gift mig, jag har bytt efternamn, eller egentligen vad som helst. Så att det är ju inget bra alternativ. Och jag kan också välja oavsett vilken. Så att det funkar inte för mig. Jag har haft jättemycket problem med det här, så jag var tvungen att höra av mig till Actimo och de sa att när man kopplar ihop det här med ett HR-system eller ett personalsystem eller liknande så kan man få triggers flera än de man har här. Bland annat då en som skulle kunna vara första arbetsdag till exempel. Det är orsaken till att det inte funkar. Men sen är det precis likadant. Så jag går in, jag väljer vad jag vill ska hända. Välkommen till din första arbetsdag är den första jag vill ha. Så vill jag sätta ihop dem. Till en till. Introdag på kontoret. Koppla ihop dem. Jag vill inte ha någon regel där heller. Ny regel. Och då kanske jag vill ha våran säkerhetsmodul här. Och det som är lite kul är att jag kan koppla ihop flera saker till en action. Så säg att efter introdagen så ska man dels komma till säkerhet. Men det ska också hända någonting annat, typ update contact. Så man ska kunna gå in och ändra avdelning, säger vi. Eller något sånt där. Vi vill istället skicka dem till ett annat meddelande. Till exempel lyftteknik och ergonomi. Och nu har vi båda de här och nu kan jag skapa, liksom bara koppla ihop de här också. Ser ni, så en grej kan koppla ihop till flera aktiviteter. Och jag kan välja att den här inte ska ha en regel, men den här ska ha en regel. Så att jag bestämmer att den här ska man få först efter 3 dagar. Så på det här sättet så kan jag liksom koppla ihop dem så att antingen säga att först måste man göra den här, sen ska man komma till den. Eller så säger jag nej, man blir liksom, har man gjort det här då är man kvalificerad för båda de här. Däremot ska man inte få dem samma dag. Så den här får man direkt och den här får man 3 dagar senare. Så kan vi gå till vår dashboard och bara se här hur det går helt enkelt med alla saker vi har byggt. Så då kommer vi till 10 000 kronors frågan. Vad tycker jag om det här? Och som ett microlearning-verktyg så gillar jag det. Jag tycker att det är kul, jag tycker att det är enkelt och det känns intuitivt. Som sagt, jag fick 1 timmes introduktion och jag har bara liksom experimenterat mig fram. Men allting är ganska uppenbart. Tryck här för att lägga in en bild, lägg in en bild. Tryck här för att ladda upp en film, ladda upp en film. Så att det är inte så att det krävs liksom någon superkompetens för att göra det här rent praktiskt. Däremot så tror jag att det är viktigt att om man hoppar in i det här, att man har en plan. Så att man har skapat en mappstruktur, man bestämmer hur saker ska sitta ihop, var saker ska ligga, hur saker ska döpas. Ni kan titta på min film om filer för att se lite hur jag tänker kring det. Men
Du vill inte ha massa meddelanden och filer och grejer huller om buller här. Det kommer bli kaos snabbt. Det andra jag tänker, och det här är inte specifikt för Actimo utan det är egentligen för alla de här microlearning-systemen där vem som helst kan stoppa in texter och bilder och grejer. Det är att när vem som helst kan göra det så kanske man glömmer bort att man fortfarande behöver ha ett pedagogiskt tänk när man gör det. Så bara för att du skickar ut innehåll så betyder inte det att det blir ett lärande. Utan du måste fortfarande hitta liksom, hur ska vi motivera dem att vilja göra det här? Hur ska vi få dem att tycka att det här känns värdefullt och användbart? Hur kan vi följa upp det här? Se till att man faktiskt har lärt sig något eller att man faktiskt jobbar med det här. Så man kan liksom ha ett antal strategier också för runt omkring. I de här flödena skulle vi kunna lägga in efter sista steget att efter 100 dagar så ska du få en repetitionsmodul eller bara ett quiz eller någonting. Så jag ser ändå att det finns ganska mycket kul man kan göra här. Men det har sina begränsningar. Du kan inte stoppa in ditt SCORM. Det är inte ett LMS. Du kan inte skapa branching. Det vill säga du kan inte få det att liksom svara här och så hoppar du till olika ställen. Utan du kan skicka folk till ett ställe men inte liksom dela dem till olika ställen beroende på vad de svarar i en modul, vilket jag tycker är synd. En annan sak som jag tycker är synd är att när man svarar på frågor så får man bara fel. Och jag hade gärna velat lägga in feedback baserat på vad de svarade. Men för vad det faktiskt är, för vad de säger att de ska göra så gör de det bra. Och jag skulle absolut kunna tänka mig att jobba med det här verktyget tillsammans med rätt kund under rätt omständigheter. Det ska gå, jag har frågat för att direkt så kände jag så här, men hur gör man med blandat lärande? Hur gör man med klassrum? Eller hur? För att allting är ju inte 100% självstudier. Allting är inte bara microlearning, e-learning, vad vi nu vill kalla det. Och svaret jag fick var att de har hittat sätt att lösa det på. Så det är inte riktigt inbyggt i systemet. Du lägger inte in kurstillfällen och håller på. Däremot, jag tror att de sa att det var något företag som hade QR-koder som deltagarna kunde scanna och då registrerades det i systemet att de hade gjort den delen. Så att med lite habrovinker och grejer så kan du absolut registrera ditt klassrumsdeltagande eller digitala klassrumsdeltagande tillsammans med dina praktiska eller dina teoretiska aktiviteter. Och teoretiskt sett så antar jag att du kan ge en sån här QR-kod till en instruktör eller något så att du också kan få check på praktik eller vad det nu kan tänkas vara för någonting du vill göra. Men jag hade kanske velat ha möjligheten att lägga in inte bara att de var där utan om de är godkända eller inte. Till exempel. Så att vi får den här kvalitetskontrollen som åtminstone vissa företag verkligen behöver kopplat till kundkrav och certifikat och andra grejer. Så att där finns det kanske lite att önska. Och jag tror att om du funderar på att köpa ett sånt här system så behöver du fundera på hur det går ihop med resten av dina behov. Det är klart att du kan ha det här och ett LMS. Och så kan ni göra någon ihopkoppling så att den här informationen hamnar i LMS-et och ni har allting där i slutändan. Men det finns ju också LMS som har liksom microlearning och mobilt lärande och lite så inbyggt. Men fundera på vad som funkar bäst för er. För att även om jag tycker att det här systemet är superkul så tycker jag också att det är skönt att ha ett system. Och jag förstår verkligen att Actimo väljer att säga så här, det är det här vi kan och det här gör vi bra. Och för vissa kunder kommer det funka alldeles utmärkt. För andra kunder så kommer det finnas behov av att kunna använda SCORM. Det kommer finnas behov av att kunna registrera klassrumsutbildning. Att man kan anmäla sig till klassrumsutbildningar. Att kunna registrera lärare, andra aktiviteter och få ut massa spännande data. Någonting annat jag inte har sett här är ju backend. Så jag vet ju inte hur det ser ut när man väl vill gå in och titta på sitt deltagardata. Jag vet hur det ser ut här i dashboard. Men jag vet inte hur en detaljerad rapport skulle se ut och vad man kan få veta. Så det är en hemlig spännande grej som man får utforska i framtiden. Så det är vad jag tycker. Jag gillar det. Det kanske inte funkar för alla. En sak som jag inte har nämnt är att de har blivit uppköpta av Kahoot. Och det är ju lite spännande för det betyder att det kommer komma en framtida ihopkoppling med Kahoot. Vilket jag tycker verkar kul för då skulle vi kunna få lite gamification i det här också. För det är ändå ett ganska torrt innehåll som man kan skicka ut på det här viset.
Så det tycker jag känns som att det kan vara en kul grej. Sen måste jag avsluta med att säga tack till Actimo som var så modiga att de vågade ge mig ett testkonto och låta mig leka och greja och sen bara säga vad jag tycker på internet. Så tack för det, tack för förtroendet. Och vem vet, kanske kommer jag en dag hitta en kund som vill ha det här systemet och så får jag leka med det ännu mer. Det har varit jättekul att testa. Jag älskar att testa system. Och har du ett system som du vill att jag ska testa? Är du säljare för något annat system och tänker så här, men jag vill också bli testad och utvärderad? Ja, men hör av dig till mig. Jag älskar att testa system. Det är det roligaste som finns, att jämföra dem och visa för er vad det finns för alternativ där ute. Så mycket finns det. Tack så mycket för att ni tittade. Som vanligt blir jag gladast av alla om ni prenumererar, trycker på den här glada tummen och lämnar en kommentar. Och så ses vi i nästa video.